Idag ska jag äntligen få testa en Linkroms nya HS-sändare. Det här är helt sjuka grejer. Jag har aldrig varit med om att ha den friheten vad det gäller exponering. Jag har bara gjort lite tester inne i min studio och bara stått lite utanför. Men nu ska vi faktiskt fotografera en riktig modellbild. Och det som är så fräckt med den här är att jag fotograferar med min ELB-blixt och synkar på en 8000 sekund, alltså max hastighet på vad min kamera klarar. Så den här synkningen som jag får med min ELB-blixt ska jag få bort mot himlen, få ner himlen, få den här dramatiken i himlen samtidigt som jag får modellen lyst. Jag tänker ha ett tyg som ska sväva lite grann, och det har alltid för mig varit ett problem eftersom när jag blixtfotograferar så får jag använda en 250-del. Och då kommer det befintliga ljuset, även om modellen blir fryst och blir skarp på grund av brintiden på blixten, så kommer det befintliga ljuset påverka släpet på tyget. Så att där är det jättesvårt att få till den här riktiga skärpan och riktiga frysta ögonblicket då. Men jag tror att det kommer bli annorlunda idag när vi provar den nya HS-sändaren från Linkrom Skyport. Ni får helt enkelt hänga med bakom kulisserna. Vi sätter upp alltihopa och sen så tar vi modell på plats. Olivia, en helt grym modell som ska hjälpa oss idag. Så vi börjar! Så nu är vi inne i studion igen. Jag är helt förbluffad. Modellen har åkt hem. Det var lite kallt där ett tag alltså. Men vi har fått helt grymma bilder. Min spontana reaktion på min första fotografering med Skyport Plus HS är att jag måste förändra mitt sätt att tänka när det gäller location-fotografering, och inte till det sämre, utan jag måste släppa på alla spärrar som jag har haft tidigare. Tidigare så har jag jobbat med ND-filter för att kunna mixa det befintliga ljuset med blixtljus. Och jag har begränsats med slutartiden, för någonstans fått ta hänsyn till det befintliga ljuset för att välja bländare också. Så att min konstnärliga input har varit lite begränsat. Allting sånt har släppt. Jag är ju normalt en studiofotograf. Jag föredrar att fotografera i studio, för att då har jag kontroll över allting. Men när det gäller location så har det här förändrats fullständigt. Det är inte så att jag inte har fotograferat med HS-lösningar tidigare eller hypersync-lösningar, utan det som har hänt är ju att med nya Skyport Plus HS så har jag fått en kompatibilitet, vilket ökar min flexibilitet något helt otroligt. Jag börjar med att ställa in kameran utifrån de förutsättningar jag vill ha. Jag vill ha en snabb slutartid, så jag ställer in min kamera på en 4000-del sekund. Jag vill ha ett kort skärpedjup, eller ganska kort skärpedjup, så jag valde att fotografera på bländare 4. Och den kombinationen blir jag då hänvisad lite grann till att kunna få rätt exponering, så justerade jag ISO-n lite grann. Så jag höjde ISO-n lite mer än vad jag kanske hade gjort i studio. Men min kamera klarade det alldeles utmärkt. Så att helt plötsligt så står jag och fotograferar på en 4000-del, bländare 4, och så fotograferar jag med ISO 1000. Så där får jag det befintliga ljuset att se precis så ut som jag vill. Vad jag gör sen är egentligen att jag tar min blixt,
sätter igång den, tar en testbild, ser om jag behöver öka eller minska ljuset. I mitt fall så behövde jag minska ljuset. Jag fick oväntat mycket blixtljus ifrån min blixt. Så trots att jag hade blixten kanske 5 meter ifrån min modell för att ge utrymmet, så jag inte behöver editera bort någon blixt ur bild sen eller något stativ eller någonting sånt där, så behövde jag inte alls kräma på speciellt mycket kraft på blixten. Vilket gjorde att jag hade en jättestor flexibilitet. Dessutom så blev återladdningen väldigt snabb. Så när min modell gick mot blixtljuset så kunde jag ganska snabbt upprepa bilderna och få några bilder ut den i en följd. För att kunna välja ut den absolut bästa. Och resultatet, för min del så känns det lite grann som att jobba med fast ljus hela vägen. Fast fördelen med att jobba med blixtljuset är ju att du kan höja och sänka effekten väldigt, väldigt fritt. Du har ett väldigt stort spann. Så om du bara vill ha ett litet ljus som du vill putta in och knappt märks, så kan du få det. Eller vill du ha ett kraftigt ljus som ger en riktig spotlight-känsla, så kan du få det. I mitt fall så vill jag ha någonting lite mitt emellan och fick det här resultatet. Efter att vi hade fotograferat de här bilderna så tog vi lite porträttbilder. Och då tog vi tyget och liksom kastade upp bakom modellen. Och då ville jag också jobba med lite snabbare slutartider. Kanske inte behövde riktigt lika snabba. Men där anpassade jag också. Ställ in efter det befintliga ljuset. Så att jag kan få det skärpedjupet jag vill ha. Kanske den slutartiden jag vill ha. Och så får jag helt enkelt anpassa ISO:n lite grann efter det. Och sen så puttar jag in en blixt. Och bara ger den mängden ljus som jag är ute efter. Så mitt arbetssätt att jobba ute på fält kommer definitivt förändras när jag jobbar med min nya sändare, Skyport Plus HS. Den finns till Canon och den finns till Nikon. Kommer levereras så fort produktion ligger i fas med alla beställningar. Och det är lite olika på Canon och Nikon. På Nikon-kameran så är det lite bara trycka igång och köra på. För sen tidigare så har Nikon alla blixtinställningar, styr man via kameran. Så på så sätt så blir det egentligen ingen förändring. Vad det gäller Canon så styrs många av blixtförändringarna i blixten. Om du nu vill använda HS-läge som finns inbyggt på Canon-blixtarna, så kan du göra det också. Men då styr du det på Skyport-sändaren. Så lite olika tillvägagångssätt för att komma förbi det här med en begränsad synktid. För kameran känner av att du sätter en blixt på kameran, eftersom det är en anpassad blixtsko just för Canon respektive Nikon. Så därför så måste du gå tillväga på samma sätt vad det gäller dina inställningar som om du skulle jobba med en kamerablixt. Men här har du jättemycket mer styrka, så att du kommer kunna jobba med extremt snabba slutartider med fantastiska resultat och ändå ha blixten en bra bit ifrån modellen, så du slipper ha begränsningar för ditt utsnitt eller sådär. Utöver den nya sändaren så kommer det ett nytt blixthuvud till ELB:n också som heter HS. Det här blixthuvudet gör att jag kan utnyttja blixten ännu mycket bättre just för de här snabba slutartiderna. Min fotografering som jag gjorde idag gjorde jag med prohuvud. Men det fungerade alldeles utmärkt. Jag har kommit till med att få bättre och utnyttja kraften ännu bättre med HS-huvud så fort jag har fått det levererat till mig. Men första testen gjordes med vanligt prohuvudna. Dessutom så är den här plus HS-sändaren kompatibel med flera av de andra blixtarna. Så alla RX-blixtar, ELC-blixten fungerar också. Lite beroende på vilken brintid du har blixten inställd på. Så det är bara att köra på, testa. Du kan fotografera med snabba slutartider inne i studion helt plötsligt. Vi tog lite bilder, lite snabba porträtt vid ett senare tillfälle där det faktiskt blåste lite grann i håret. Här fick jag så skarpa bilder. Så trots att jag använde Blender 1,4 så kunde jag faktiskt se på vissa av bilderna så kunde jag se en hårtopp, en kluven hårtopp. Bara för att jag fryser ögonblicket så pass bra. Så jag kommer börja jobba med HS-sändaren och med blixt ute på fält på ett helt annat sätt än jag har gjort tidigare. Jag är helt fascinerad. Det är rubbat. Vilken förändring det har blivit med bara en sån här liten sändare. Sjukt bra.
Ha det gott, hej då.